Ta upp telefonen. Och... nu är det Tommy, telefonerar. Tjej, med hjärta! Alltså, lycka till nu. Tack så mycket, vänner. Tack så mycket, hjärta! Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lura? Det är Tommy. Jag ringer Stockholm. Välkommen till stadshuset. Tjena Jetta, det var Beppo från Göteborg som ringer dig. Hej. Hur är det då? Jo tack, det är bra. Det är härligt. Ja. Du, grejen i sig. Jag vet ju att när du på gräver upp Stockholm något så in i helvete, va? Aha. Och grejen i sig, jag tänkte det, du vet hur man gör när man påtar i trädgården inför en ny säsong och man vill plantera nytt och inte ha det gamla vanliga skräpet. Är du med mig? Ja. Himla bra. Grejen är, när ni gräver upp och så, istället för de här gamla tråkiga kungastatyer och sånt som står med kläder på och pekar sig, där har de stått en gång när jag var liten och sådana grejer, så får, tänkte jag sig, statyn Poseidon från Göteborg, känner du till den? Ja, men han är underbar, vet du. Han står ju precis som Gud har skapat honom med en fisk och en bok, och så står han där och hänger ut den bara. Men grejen är, jo, vi har tänkt göra en liten variant av Poseidon så ni kan liksom plantera ner i Stockholmsmyllan nu när ni ändå har dratt upp grejerna, va? Är du med mig? Ja, men... dessutom har vi Laszlo, min kompis, gjort en hel avgjutning av honom. Kan vi göra en i brons där han står med en stor fiskapolo och så flera, 25 varv med en sån jävla stor halsduk och blickar ut med outgrundlig blick. Vad tror du om det? Ja, men vad jag tror och tycker och tänker... Tycker du inte Stockholm ska ha riktiga statyer? Ja. Ja, du ser, på riktiga vanliga människor, inga sådana huvud med näsan i vädret och kläder på, utan riktiga goa. Poseidon till exempel, en god gubbe, en stor gubbe men god. Vet du, jag tar det som ett ja, du. Ja, det kan du väl få. Det får jag göra. Är du singel, eller? Nej, jag inte. Nej, okej. Okay. Du, då får du ha det så bra. Jag skickar lite räkor. Ha det gött. Hej då. Hej då. Ja, det är Tommy. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lura? Det är Tommy. Telefonerar. Tommy telefonerar. Bara hos Nya Morgongänget. På Mix Megapol Göteborg.